تعالى في دهتا قال تكسم هتلكم على الله سبحانه وتعالى بتكرونهم بيهنهم من فلوتر سي وكبيرهنهم من فيت لو فيتنا راتنتفيسنا بالقدوم ذا الدين كفلتم الله سبحانه وتعالى وكانت مفات محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال عن سندل ما تاخذ لك قرار شيء بالنص يعني كده كويس كده طب خلاص اور بيتنا اتوفيت محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم اير هانس شينر او هانس سندبل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم بليز تلكم الله سبحانه وتعالى هذا نسبه يوفيتنا فيت فيش نقول قدوم ذا تلك سلتم هنم اما اين من يلبر وكان بروفيت محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم قال عن شانر وكسندل يوفيتنا بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم وقال لنا بيتكو بتلوس يسيد كلاو وفيتا بير Den enda personen som vilseledde från den är den personen som Allah subhanahu wa ta'ala har vilseledd. Medan den personen som Allah subhanahu wa ta'ala vägleder kan absolut ingen vilseleda. Jag vill samtidigt börja med att tacka mina bröder för den här konferensen eller temahelgen som de har anordnat och ber Allah subhanahu wa ta'ala att belöna dem med paradiset. Och systrarna också som har varit aktiva. Jag visste inte att det var sista ibland. Alhamdulillah. I alla fall, glädje. Vill ni verkligen uppleva glädje? Är det någon som vill uppleva glädje? Vill ni det? Gör ni som jag säger? Okej, ni. Då är ihop era händer. Blunda era ögon. Luta er bakåt. Så räcker jag om tre kvart. Det är lagom Allah. Men... Subhanallah, på domiddagen när vi blir tillfrågade av Allah subhanahu wa ta'ala om de tre kvarten så kommer inte vi finna något svar. Även om Allah subhanahu wa ta'ala straffar inte oss för den tiden vi sover. Även om vi missar bön, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala har uppenbarat Koranen som sista bok till mänskligheten via profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam och därigenom ängel Gabriel alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala har skickat andra böcker genom tiden till Musa, till Isa, till Ibrahim och så vidare. Men Allah subhanahu wa ta'ala har inte lovat att han skulle ta vara på de böckerna förutom Koranen. Förutom Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Det är sannoliken vi som har uppenbarat skriften och det är vi, Allah subhanahu wa ta'ala som kommer att ta hand om den, förvara den, se till att inte ändras, se till att den ska reciteras fram till domedagen. När en människa läser Koranen, wallahi yasdar bil Allah, om man är troende, om man tror på Allah subhanahu wa ta'ala, om man förstår innebörden, så fylls den av glädje. Wallahi, rakt in i hjärtat, kan påverka var en som är troende, som är praktiserande. Och för att kunna verkligen uppleva det måste man lämna synden. Lämna allt som är haram, allt som är förbjudet. Denna boken har kommit till mänskligheten för att lösa deras problem. Denna boken har vi fått den som uppenbarelse från Allah subhanahu wa ta'ala för hjälp för människor. Oavsett vilken man, vilken kvinna, vilken person eller vilken tid de läser den här boken så fyller de i den här boken, Koranen, glädjen, lösning till problemen och vägen till paradiset som mina bröder förklarade innan. Om man nu tänker på dagens ekonomiska problem runt om i världen. Om man tänker på influensa från fågelinfluensa och svininfluensa och alla andra influenser som har inträffat mänskligheten. Om man tänker på sjukdomar, om man tänker och tänker och tänker genom tiden som Allah subhanahu wa ta'ala
har straffat människorna. Lösningen till de här problemen finner man i Koranen. Denna skrift från Allah subhanahu wa ta'ala, som är lösningen till alla problem. Och denna skriften börjar med Al-Fatiha, öppningen, ingressen som den kallas. Och det är just det som jag ska tala om idag. Al-Fatiha, öppningen. Är det någon som inte kan Al-Fatiha här inne? Mashallah, alla kunde Al-Fatiha. Då behöver inte jag sitta här. Jag tänkte undervisa Al-Fatiha. Men det är inte den undervisningen som jag tänkte ge. Jag tänkte dela med mig glädjen som man verkligen kan finna i Al-Fatiha. Glädjen som man kanske inte tänker på. Wallahi, jag svär vid Allah. Om man tänker på varenda bokstav i Koranen och speciellt Al-Fatiha, så ser man att det finns någon hemlighet. En hemlighet finns det. Annars hade inte vår älskade profet, alhamdulillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, hade inte sagt till oss, la salata liman lam yaqra bi ummi al-kitab. Bönen är inte giltig för den som inte läser bokens moder, ingressen, Al-Fatiha. Bönen är inte giltig. Allah subhanahu wa ta'ala accepterar inte den. 17 gånger om dagen måste vara en av oss minst, undantag för kvinnorna en vecka i månaden, men 17 gånger om dagen måste vi minst läsa det här kapitlet Al-Fatiha. Där Allah subhanahu wa ta'ala säger i en hadith som är qudsi, qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfain. Jag har delat bönen mellan mig, säger Allah subhanahu wa ta'ala, och min tjänare i två delar. فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين ومشانا رسائر قال تكسمت الله بريز تلكم الله سبحانه وتعالى وسير الله سبحانه وتعالى حمدني عبدي من شانا لو تكلم ومشانا رسائر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم سير الله سبحانه وتعالى مشدني عبدي ومشانا رسائر الحمد لله رب العالمين سير الله min herre, min tjänare, och låt prisa mig. Malik yawmi din, säger Allah subhanahu wa ta'ala, hamidani abdi, majadani abdi, asna alai abdi, min tjänare har upphöjt mig. Subhanallah, det är ett samtal mellan dig och Allah subhanahu wa ta'ala. Där du säger någonting, och Allah subhanahu wa ta'ala besvarar dina ord. Det är den Al-Fatiha som vi tänker finna vår glädje. Finna den verkligen. Om man får ett barn, vad säger man då? Vad säger man när man får ett barn? Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. När man blir av med sitt barn, vad säger man då? Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. När man klarar körkortet, alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Kör och åka en bil, alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Allah subhanahu wa ta'ala har lärt oss. Allah subhanahu wa ta'ala har lärt oss hur vi ska tacka honom. Det är väldigt enkelt. Allah subhanahu wa ta'ala vill inte att vi ska ha det svårt. Han vill inte att vi ska kämpa, gå på värsta skola för att kunna tacka honom, lovprisa honom, upphöja honom och nämna hans namn och attributer och komma ihåg allt detta. Det enda han vill att vi ska säga, alhamdulillah, ya rabbil alamin. Enkelt. Wallahi enkelt. Man behöver inte sitta och skriva. Vi vet att man ska skriva ett brev till någon minister eller söka jobb. Wallahi, man sitter och skriver och skriver och skriver. När man väl har skrivit 3 sidor, så skickar det till sin bror Qais. Qais, snälla, snälla, läs den. Alla fel vill inte att det ska vara. Läser han den, jag får tillbaka den, så skickar han till Nisse. Och Nisse läser den och hittar ett annat fel. Och så vidare. Detta är allting. Man hittar på att göra det fint. Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss, mina tjänare. Alltså, han säger inte detta ordagrant, men det innebär, mina tjänare, ta det lugnt. Ni behöver inte kämpa. Ni behöver inte ha problem med att hitta ord för att tacka mig. För att vår älskade profet Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, vår älskade profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, brukade säga i sin dua, subhanaka la uqsi sanaan alaihi anta kama athnayta ala nafsi. Så välsignad vara du, upphöjd är du, Allah subhanahu wa ta'ala.
Lovpris tillkommer dig. Jag kan inte lovprisa dig med något annat än det som du har lovprisat dig själv. Och hur lovade han prisa dig sig själv? Alhamdulillah rabbil alamin. Enkelt. Enkelt, subhanallah. Men innan vi säger alhamdulillah rabbil alamin, det finns en vers som olika människor eller islam kunde ha sagt den tillhör al-Fatiha, och inte det har varit långa diskussioner. Jag är inte här för att säga om den tillhör eller inte. Man börjar bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Och Allah subhanahu wa ta'ala börjar skriften, börjar uppenbara sig till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam genom att säga iqra, en och till, iqra bismi, läs i din herres namn. Läs i din herres namn. Läs i Allahs namn. Och vi säger bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han kunde inte läsa. Profeten sallallahu alaihi wa sallam kunde inte läsa. Men samtidigt, eller även på övrigt på det, så säger Allah subhanahu wa ta'ala till honom, läs. Jag kan inte läsa, läs. Jag kan inte läsa, läs i din herres namn. Bismi rabbika alladhi khalaq, som har skapat. Den dagen, den dagen som en bonde går ut och planterar något frö ut i marken, gör någonting, den dagen jag öppnar dörren hemifrån och går ut från dörren och säger bismillah, jag förlitar mig på Allah subhanahu wa ta'ala. Inte vet jag den dagen om jag kommer få som jag vill eller inte, men med Guds namn blir det som det blir, händer som det kan hända. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, den barmhärtiga, den nåderike. Varför säger Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rahman ar-Rahim där? För att visa oss att oavsett vad ni tänker, oavsett vad ni gör, oavsett hur ni börjar, kom ihåg att han är ar-Rahman, den barmhärtiga, han som tar hand om, han som försörjer, han som ger. Men det gäller att förlita sig på Allah subhanahu wa ta'ala. Det gäller att förlita sig till 100% på Allah subhanahu wa ta'ala. Han är ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Subhanallah. Och inte nog med ar-Rahman ar-Rahim. Det är två namn som egentligen innebörden är nästan densamma. Den ena förstärker den andra. Han är ar-Rahman ar-Rahim. Och som vi kommer läsa snart, han är Rabbul Alamin. Så oavsett om extra människor förneka Allah subhanahu wa ta'ala, om ex av människor lita på Allah subhanahu wa ta'ala, om ex av människor inte följer Allah subhanahu wa ta'ala, så säger Allah subhanahu wa ta'ala, jag är din, han är din tjänare i alla fall, och jag är Rabb, jag är Rabbul Alamin, jag är den som försörjer alla. Det spelar ingen roll, en dag kommer han att komma tillbaka till mig. Gör han inte det, så kommer han att göra det på domedagen. Och då är det mot den här tjänaren som inte har lytt Allah subhanahu wa ta'ala, som inte har följt Allah subhanahu wa ta'ala. Så kolla vilken glädje, min bror. Tänk på det, min syster, vilken glädje du verkligen kan uppfylla när du lyfter upp dina händer. Du kommer hem som Abu Talha för en stund sedan. Han kom hem och hans fru smickrade sig själv till 100% till honom. Och de hade ett intimt samvaro. Och efteråt så berättade hon för honom att din son var död, precis som vår bror sa för en stund sedan. Subhanallah. Vad är det han sa efteråt? Han tackade Allah subhanahu wa ta'ala. Tänk, den här följeslagaren ställer sig framför Allah subhanahu wa ta'ala, lyfter upp sina händer och säger Allahu Akbar. Så säger han efter dua och så vidare, vad säger han? Alhamdulillahi rabbil alamin. Jag tackar Allah subhanahu wa ta'ala. Jag tackar Allah subhanahu wa ta'ala. Oavsett vad jag har fått, så tackar jag Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmed, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom. Han berättar att varenda gång som tjänar, jag kan inte exakt ordagrant hur hadisen är. Var sms idag kan inte en hadis, wallahi jag kan inte exakt hur en hadis är, men jag har kollat upp med chef som följer med oss från Lund, och den är autentisk, alhamdulillah. Han sa varenda gång som tjänaren kommer ihåg ett problem eller bekymmer som man har fått uppleva för länge sedan, och man kommer ihåg det problemet,
Och man säger alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ger honom belöningen på nytt. Kolla vad de heter Allah subhanahu wa ta'ala. Han vill vårt bästa. Wallahi, han vill vårt bästa. Jag kommer ihåg idag att min son 1995 dog i sjukhuset i Malmö. Och så säger jag alhamdulillahi rabbil alamin. Vad gör Allah subhanahu wa ta'ala? Han förnyar belöningen för mig. Jag får belöningen på nytt från Ar-Rahman Ar-Rahim, från Allah subhanahu wa ta'ala, som är Ar-Rahman, som är Ar-Rahim. Detta är glädje, mina bröder. Glädje som man verkligen kan finna i Allahs bok, i ett kapitel där bönen inte är giltig utan den, i ett kapitel där Allah subhanahu wa ta'ala säger jag har delat bönen. Det heter Tawb al-Fatihas namn. Bönen kallas för as-salat. Allah subhanahu wa ta'ala säger en hadith qudsi. Så det är Allah som säger qasamtu as-salata bayni wa bayna 'abdi nisfayn. Jag har delat bönen mellan mig, säger Allah subhanahu wa ta'ala, och min tjänare två delar. Det är samtalet med Allah subhanahu wa ta'ala. Där kommer du ihåg Allah subhanahu wa ta'ala. Du lyfter upp dina händer och säger alhamdulillahi rabbil alamin. Du tackar honom. Du tackar honom för dina problem. Du tackar honom för dina bekymmer. Du tackar honom för hans gåvor. Du tackar honom för att du är vägledd till islam. Du tackar honom för att du har fått den här vägledningen. Du tackar honom att du lever. Du tackar honom för synen. Wallahi, oavsett hur mycket du tackar Allah subhanahu wa ta'ala, så är det inte motsvarande av enbart syn. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lärde oss att en av Israels folk, han bad Allah subhanahu wa ta'ala under 60 år. Han gjorde inget annat. Han bad. Han tillbad Allah subhanahu wa ta'ala under 60 år. Och Allah subhanahu wa ta'ala på domedagen säger till änglarna, låt min tjänare tillträda paradiset med min barmhärtighet. Så säger tjänaren subhanallah, wa khuliqa al-insanu halu'a. Människan är skapad i ett tillstånd av hastighet. De har bråttom. De skyddar sig hela tiden. Och khuliqa al-insanu halu'a. Vad säger tjänaren på domedagen? En av Israels folk. När han hörde Allah subhanahu wa ta'ala säga med min barmhärtighet, så sa den här tjänaren med mina handlingar. Så sa Allah subhanahu wa ta'ala med min barmhärtighet. Detta är autentisk hadith. Så säger tjänaren med min belöning, med det som jag har gjort. Envishet, hög mod, subhanallah. Och så säger Allah subhanahu wa ta'ala till England, kolla som är rättvis Allah subhanahu wa ta'ala som han är. Så säger Allah subhanahu wa ta'ala, hämta balansvågen. Ni vet vad balansvågen är. Man väger guld. Den ena sidan stiger upp och den andra stiger ner. Allah subhanahu wa ta'ala säger, hämta balansvågen. Och så satte han bönen, tillbedjan, alla de här 60 åren, allt han har gjort i ena sidan av vågen, ena skalet. Och så satte han Allah subhanahu wa ta'ala en bak, ni'matul basar, gåvan av synen i den andra. Och vilken väg det är? Al-basar, synen, subhanallah. Så oavsett hur mycket vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala, så kan inte vi tacka honom på rätt sätt. Wallah, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bevisade detta genom att säga subhanaka la usdi la uhsi sana'an alayk anta kama athnayta ala nafsi. Du är precis som du har lovprisat dig själv. Jag kan inte hitta på ord. Jag kan inte hitta på annat än vad du har lärt mig. Allah, hjälp mig. Hur vill jag att jag ska tacka dig? Genom att säga alhamdulillahi rabbil alamin. Och det är det enda som man ska göra. Man ska tacka Allah subhanahu wa ta'ala. För att vi är skapade av Allah subhanahu wa ta'ala. För att tillbe honom. För att dyrka honom. För att lyda honom. Och inte för något annat. Och ni har säkert kunnat den här versen utan till. Men jag säger det en gång till. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ لَيْسَ لِيَكُلُونَ. Jag har inte skapat människorna och djinn för något annat än att de ska tillbe mig. Inte spela Playstation. Tillbe mig. Inte kämpa om marshmallows. Wallah, det är inget annat. Det är för att tillbe Allah subhanahu wa ta'ala. Lyckan
som jag söker i denna värld, i det nästkommande liv, likadant som du annars för en stund sedan beskrev den här tjejen som sa, vad ska jag göra för att vara som du, lycklig? Han äger ingenting, han har ingenting, men han är lycklig. Varför är jag lycklig? För att jag förlitar mig på Allah subhanahu wa ta'ala som är Rabbul Alamin, oavsett vilket tillstånd, oavsett hur jag har det, oavsett vilken tillstånd jag lever i, så vet jag att Allah subhanahu wa ta'ala kommer inte glömma bort mig. Han tar hand om mig. Han är Rabbul Alamin. Om jag lyder honom eller inte. Om inte jag lyder honom, han ger mig. Vi kan ställa oss den här frågan. Om det är någon som har någon fundering. Akhi, vad är det du säger? Du säger Alhamdulillah Rabbul Alamin. Och alla de här orden att man ska tacka Allah. Men du vet, vi lever här i Norden, i Sverige. De tackar inte Gud för någonting. De förnekar honom. Men han ger dem. Och han ger dem. Och han ger dem ännu mer. Den här personen som säger något sånt, som har sådana funderingar i hjärnan, han har inte läst Koranen på riktigt. Han kan inte ha läst hela Koranen. Hör den på MP3. Du vet, köpa mellan sina kompisar. Jag har hela Koranen i hela mobilen, du vet. Det är med honom äter. Jag lyssnar på honom hela tiden. Okej? Kommer du inte ihåg att Allah subhanahu wa ta'ala beskriver att Allah subhanahu wa ta'ala ger dem som förnekar honom? Så att de tror till slut att de härskar över allting. Och till slut så tar han dem bakta. Han tar dem helt plötsligt. För att det är emot dem på domedagen. Det är emot dem. Så Allah subhanahu wa ta'ala, i och med att han är Rabbul Alamin som vi sa, han försörjer alla. Han ger till alla. Oavsett vem det är. Det är hans barmhärtighet. Subhanahu wa ta'ala. اقرأ بسم ربك الذي خلق صلى الله عليه وسلم ما سكاليسا من جيوش نام so all things on this career must go on the جيوش نام we thank Allah سبحانه وتعالى وسأل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين من اكسرنا وفي نعم تكني يوم ويوم ما شاء الله الحمد لله رب العالمين انت يا رب det är inget annat man kan tacka med än detta. Så alhamdulillah rabbil alamin. Herren över hela världskapet. Han försörjer, han ger. Jag behöver inte tänka på hur jag kommer ha det imorgon. Jag behöver inte tänka på något speciellt. Jag behöver inte sitta och bekymra mig. Annars kan inte en människa vara lycklig. Jag kan inte vara lycklig om jag ska tänka hela tiden hur jag ska ha det imorgon. Det är omöjligt, jag kan inte vara lycklig. Wallah, jag känner en. Han går och lägger sig klockan 9. Och hela tiden bekymrar. Ach, jag måste ju gå och lägga mig. Jag ska vakna tidigt imorgon, jag ska jobba. Jag börjar jobba klockan 7. Okej, men det är gott om tid. Ja, du vet, jag måste vakna tidigt. Han är i stresssituation 24 timmar. Jag kan inte koppla av. Det gäller att förlita sig på Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah, inget annat. Bara förlita sig på Allah subhanahu wa ta'ala. Och veta att han är Rabbul Alamin. Han försörjer, han ger. Någon annan kan säga, okej, min bror. Wallahi, jag tror på dina ord. Det du säger är rätt. Men du vet, jag har varit olidig länge. Jag har inte följt Allah subhanahu wa ta'ala. Jag har använt narkotika. Jag har druckit alkohol. Jag har haft otillåten äktenskap med olika tjejer. Jag har gjort det ena, jag har gjort det andra. Jag har inte varit snäll mot min mamma. Jag har kastat ut min syster för länge sedan. Jag har snott massor med cyklar. Jag har snott massor med pengar. Jag har begått alla synd som en människa kan begå. Hur skulle jag kunna säga? Med vilket ansikte, som vi brukar säga på arabiska. Det är ju wesh. Med vilket ansikte ska jag ställa mig framför Allah subhanahu wa ta'ala och säga alhamdulillah rabbil alamin. För vad? Det kommer vi med lösningen. Allah subhanahu wa ta'ala är barmhärtig. Han är nådig. Han är glad när sin tjänare vänder sig till honom. Du ska inte tänka på allt annat som du har gjort. Tänk inte på något annat. Tänk på att Allah subhanahu wa ta'ala är mer lycklig än en tjänare som har varit ute i öknen med sitt kamel där han har tappat botten och helt plötsligt hittar han kamelen och all sin last. Av glädje så säger kamelen, han tackar, alltså så säger mannen, tackar Allah subhanahu wa ta'ala, säger, å Allah, du är min tjänare och jag är din herre. Av glädje säger han den i motsatt riktning.
Allah subhanahu wa ta'ala, en när glad när sin tjänare vänder sig till honom är en man som hittar sin kamel efter att han har tappat bort. Och han är i öknen, han har inget vatten, han har inget mat. Han har bestämt sig, jag har gått under, jag är död snart. Jag kommer inte att existera. Men Rabbul Alamin, han glömmer inte honom. Han glömmer inte honom. Kolla vilket glädje Allah subhanahu wa ta'ala är förlåtande, är barmhärtig. Han tänker inte på något annat. Det bästa han vill, att du ska räddas från helvetet. Du ska lida honom. Du ska följa honom. Du ska göra så som han vill. Och på så sätt, wallahi, du lyckas. Det är därför, om man nu tänker på Al-Fatiha, man säger, Allah subhanahu wa ta'ala säger, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Så först är det ar-Rahman ar-Rahim. Då säger vi, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Vad säger vi igen? Vi säger ar-Rahman ar-Rahim igen. En gång till. Det var ingen som sa något, okej. Så, Alhamdulillah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. En gång till. Subhanallah. Det är för att Allah subhanahu wa ta'ala vill överbevisa för dig att han är ar-Rahman. Oavsett vad du har gjort, att här är det han som förlåter dig. Oavsett vad du har begått för synder, så är det han som är den förlåtande. Oavsett vad du har haft i ditt liv, så är det han som kan förlåta dig. Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Men det gäller att vända sig till honom på rätt sätt. Att vara nöjd med Allah subhanahu wa ta'ala. Precis som vad du läste för en stund sedan. Radhi Allahu anhum wa radhu anhu. Så det är ar-ridha, belåtenhet. Att vara nöjd med det som Allah subhanahu wa ta'ala gav mig. Al-qadr samtidigt. Oavsett vad som händer med. Annars kan du aldrig uppleva glädje. Det är de som mäter glädjen i hur stark man är. Hur mycket pengar man har på kontot. Subhanallah. Pengar är ingen glädje, wallahi. Det enda pengar i er är huvudvärk. Ni får säga vad ni vill. Wallahi wa svär vid Allah. Det enda pengar i er är huvudvärk. Det är de som mäter glädje att de är, mashallah, väldigt starka. Wallahi. Oavsett hur stark du är, så ska du ha klart för dig att det finns en som är starkare än dig. Och en som kan ta ner dig och brotta ner dig. Och även om ingen kunde, så ska du ha klart för dig att Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ. Ska du leva i högmod, så ska du ha klart för dig att Allah subhanahu wa ta'ala kan skicka ett väldigt litet virus som du aldrig kan se med dina egna ögon, så kan den få ner dig. Det är ar-Rahman ar-Rahim. För att kunna jämföra alla, oavsett hur pass stark du är, så ska du inte sitta och överbevisa någonting. Du ska inte sitta och spela kämpe. Du ska inte se ner på folk. Och det är andra som möter glädjen i hur pass starka sexuellt de är. Och om man ska nu följa pengar, ägodelar, styrkan och allt annat, då betyder det att det finns alltid folk som inte är lyckliga. Men om man mäter glädjen här, vilken grad av iman jag har, vilken grad av tron jag upplever det, vilken grad av belåtenhet, nöjdhet med Allah subhanahu wa ta'ala, vilken tro jag har hos Allah subhanahu wa ta'ala, där uppfyller jag den rätta glädjen. Glädjen som kan verkligen få mig att leva lyckligt. Glädjen att Allah subhanahu wa ta'ala tar hand om mig. Glädjen om att om jag lider Allah subhanahu wa ta'ala, så kommer jag vara glad i livet efter detta. Det är den glädjen. När jag gör någonting för Allah subhanahu wa ta'ala, så det är den glädjen som jag kan få uppleva hos Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki yawmiddin. Om man nu ska tänka på, jag försöker gå väldigt snabbt. Tror mig eller inte, mina ärade bröder och respekterade sista. Jag tänkte gå igenom detta ungefär på 2 timmar. Men Abu Ubaida, han tog fram röda kortet direkt och sa, det får du inte. Så vi gick ner till 1 timme, så sa han, det får du inte. Så jag försökte korta det väldigt mycket. Men han lärde, det finns mycket att dela med mig och ha lite tid. Han har inte börjat vinka. Så fort han börjar vinka, så vet ni att det var 5 minuter kvar. Men i alla fall, det är de som kan säga, ach, det du säger om det ena eller det andra med tacksamheten och sånt. Universum, den är skadad. De som är materialister.
Och vi träffar dem dagligen på arbetsplats, på bostadsplats, på olika ställen. När vi går till sjukhuset med våra sjuka barn så träffar vi olika typer av människor. Folk som förnekar Allah subhanahu wa ta'ala. Folk som inte följer Allah subhanahu wa ta'ala. Folk som tror på sina egna gudar subhanallah wa al-iyadhu billah. Och de försöker spela att de är kunniga. Och det är det som de kan som är bäst. Och det är det som de kan som är det rätta. Så säger de, detta stämmer. Detta stämmer inte. Världen fungerar som den är. Allt funkar som ett system. Allt funkar som ett system. Då säger du, okej? Okay? Jag kan inte säga att det är så. Men låt oss utgå från en punkt. Att jag accepterar det du säger för tillfället. Så ska jag ställa en fråga till dig. Allt fungerar som ett system. Är det så? Ja. Om man gifte sig efter ett tag så får man barn. Mashallah, det är det. Ett annat barn gifte sig efter ett tag, skaffa sig barn. Alhamdulillah. Ett tredje barn gifte sig och skaffa barn. Fjärde barnet gifte sig på aldrig barn. Kan du bevisa detta? Ja, det är så. Det måste vara någonting som inte stämmer överens med deras krav. Det är någonting som är fel. Hon kan vara sjuk. Han kan vara sjuk. Okej? Okay? Går vidare till universum. Jag ska gå tillbaka till han i sjukhuset. Det händer sjukhuset igen. Men jag ska gå tillbaka till han i sjukhuset. Universum fungerar som den ska. Det är bara ett system. Allt är sånt här slutet system. Och det rullar funkar som den är. Alhamdulillah, vi känner till, de som läser, att på grund av värmen, vattnet stiger upp, det blir ånga, det blir moln uppe i luften. Molnen kommer att kollidera med varandra, regnet kommer ner och det är ett system som fungerar. Är det inte så? Det är så. Okej? Okay? Helt plötsligt, vissa ställen i världen som jag alltid regnat på, alltid regnat på, alltid regnat på, helt plötsligt slutar det regna där. Varför? Detta är ett system som du fungerar, som du säger. Du säger att det är ett system. Och ett slutet system ska hela tiden funka. Men nu helt plötsligt fungerar den inte. Ja, det måste ha inträffat någonting. Okej, okay, vad är det som kan ha inträffat? Människan kan ha påverkat det ena eller det andra. Så säger jag, det som du säger, att den kvinna som inte har fått barn måste det vara någonting. Och det här systemet med regnet stämmer inte överens. Det finns en som styr det. Och den som styr det är Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är hans namn som vi börjar med. Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Därför säger Allah subhanahu wa ta'ala i början. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Och vi säger bismillah ar-rahman ar-rahim. Så den dag man ska läsa någonting. Den dag man ska påbörja någonting. Så ska man ha klart för sig. Att jag gör inte detta med den styrka jag har. Jag gör inte detta. Som jag kan få det till att funka. Men däremot så har jag Allah subhanahu wa ta'ala. Som hjälper mig för att detta ska ske. Det är han som lär oss. Det är han som vet hur vi kan vara glada. Hur vi kan vara ledsna. Det är han som vet hur vi funkar. Alla ya'lamu man khalaq. Wa huwa latiful khabir. Alla ya'lamu man khalaq. Wa huwa latiful khabir. Så frågan är mina bröder. När man söker glädje. Och när man verkligen vill finna glädje, så finner man den här glädjen enbart i Allahs bud. Enbart som vår bror sa, As-Sirat al-Mustaqim, Akhuna As-Siddiq. As-Sirat al-Mustaqim, som vi läste den i slutet av samma vers. Ihdina As-Sirat al-Mustaqim. Al-Fatiha, som jag nämnde, att han ger oss glädje. Han börjar subhanallah med den. Och jag avslutar med Al-Fatiha också. Och jag svär vid Allah. Vi visste inte om vad vi snackar. Men vi kom fram till ett och samma resultat. Det är den rätta vägen som vi är ute efter. Och den rätta vägen kan vi aldrig uppnå så länge vi inte lyder Allah subhanahu wa ta'ala. Så länge som vi syndar mot Allah subhanahu wa ta'ala. Så länge som inte vi är snälla mot våra föräldrar. Så länge som inte vi lyder dem. Så länge som inte jag behandlar min fru rätt. Så länge som inte jag är snäll mot min bror. Så länge som jag är snål för att betala allmosa. Så länge som inte jag kan verkligen offra för Allah subhanahu wa ta'ala. Kommer jag aldrig finna den raka vägen. Wallahi, det är så. Du får säga vad ni vill, jag säger wallahi. Inte för att jag kan spå och säga vad det är som kommer hända i framtiden. Nej. För att det är en sunna. Sunnatullah. Det är Allahs sunna.
Det är regeln som Allah subhanahu wa ta'ala sätter. Som jag sa för en stund sedan om svininfluensa, Allah subhanahu wa ta'ala har meddelat oss om detta. Han har inte kallat den för svininfluensa, han har inte kallat den för fågelinfluensa, han har inte kallat den för galna kosjuka och så vidare. Men däremot så sa han att oavsett vad som händer, ma asaba min musibatin fil ardi wa la fis sama. Varför? På grund av det inträffar inget synd eller inget straff inträffar människor på marken eller på himlarna förutom att det är som deras människan har själv skördat. Det är våra egna händer. Och Allah subhanahu wa ta'ala förlåter väldigt mycket. Så mina dyrbara syskon, wallahi, jag säger wallahi, jag svär vid Allah, den nåderike, den barmhärtige, att om vi är ute efter glädjen, den rätta glädjen i detta liv, den rätta glädjen som vi kan ställa oss framför vem som helst och säga jag är glad, den rätta glädjen, det är en människa. Han var ingen följeslagare och han var ingen tävling. Men han var så fattig så att han hade inget bröd. Han hade inget bröd. Han hade bara samlat några smulor av bröd som han hade samlat. Och så gick han, stannade han sig vid en vattenbäck och så doppade han ner bröden, brödbitarna i vattnet. Och så åt han upp dem och så sa han, jag svär vid Allah. Jag svär vid Allah, sa han. Vi befinner oss i glädje. Vi befinner oss i glädje. Om kungarna hade vetat vilken glädje det är, så hade de förklarat krig mot oss. Han ägde inga pengar. Han ägde inga pengar. Han hade inga ägodelar. Han hade ingen häst. Han hade subhanallah ingenting. Torrt bröd. Och det är inte knäckebröd. Knäckebröd, mashallah, det är lyx att äta nu. Men det där var gammalt torrt bröd. Han doppar ner dem i vattnet att de ska bli mjuka och äta upp dem. Och vad säger han? Wallahi inna fi sa'adatin law 'alimatha al-muluk laqatalatna 'alayha bis-su'. Vi befinner oss i glädje. Om kungarna hade fått reda på det eller tagit del av det, så hade de kämpat med svärden mot oss. Glädje, vad är det för glädje? Det är att rida, belöta det med Allah subhanahu wa ta'ala, att vara nöjd. Annars har man ingen iman. Och har man ingen iman, så är man illa ute. Wallahi, då är man illa ute. Så mina dyrbara syskon, jag vill avsluta innan de säger till mig att avsluta, så det är bäst att avsluta själv. Det är bäst, så har jag lärt mig. När man blir utkastad så går man själv. Jag vill avsluta, vad sa du? 2 minuter. Okej, jag ska gärna plocka ihop också, annars får ni böter. Han sa att vi får böter, om vi får böter så kan Bilal aldrig komma till Stockholm igen. Om inte Bilal går till Stockholm igen så kan inte han föreläsa. Föreläser han inte så blir det problem. Det tar det lugnt. Men i alla fall, det gör ingenting mina dyrbara syskon. Jag vill inte gå över tiden, men om inte jag kommer flera gånger hit så hittar ni mig på bilal.se. Inshallah. Qais, ni kommer också höra Qais snart. Det här är en hemlighet som ingen visste. Qais kommer inshallah också att spela in föreläsning och lägga dem på bilal.se. Men i alla fall, mina bröder, om ni... En gång till? Sista också? Vad är det med dem? Vad sa du? Spela in någonting för systrarna? Wallah, det finns en syster som vill spela in det. Hon får för anmäla sig själv. Jag kan inte gå till systrarna. Jag har lovat min fru att inte snacka med systrar. Ska du till Stockholm? Ja, ska du gifta dig där? Nej, wallah, jag har inte tid att skaffa ny fru. Jag sa inget annat. Jag har inte tid att skaffa mig ny fru. Ser du så det som det är om du ska gifta? Nej, jag ska inte gifta mig, jag ska föreläsa. För att hon ska vara på den säkra sidan så skickade hon min bror med mig. Han sitter där, du kan lyfta upp handen så kan han se det. Alhamdulillah, så är han med mig här. Han är största och bästa beviset. Wallahi, alhamdulillah, det är, jag lever i nöjd, alhamdulillah. Man behöver inte skaffa sig en annan fru. Det är inte lycka, inte lycka jag avslutar med det. Det är inte lycka att skaffa sig en fru till. Men det är verkligen bästa lycka att ta hand om den man har. Okay.
du får det till fru. Alhamdulillah, jag ber Allah subhanahu wa ta'ala. I alla fall, Wallahi, jag är tillräckligt gammal, så jag tror inte det är någon som vill gifta sig med mig. Jag har en son som är 16 år, och jag är lika gammal som honom. I alla fall, mina dyrbara syskon, om man är ute efter glädje, mashallah, hon hämtar en ballong. Hon vill verkligen bara sätta igång ett party här, för giftermålet. I alla fall, om man är ute efter lycka, mina dyrbara syskon och systrar, så hittar man lyckan enbart i Allahs bok. I profeten Muhammad s.a.w.s vägledning. Wallah, i profeten Muhammad s.a.w.s vägledning och i Allahs bok hittar man all lycka man behöver. All lycka man behöver, det hittar man det där. För att om jag är nöjd och lever och praktiserar islam och följer islam och gör som Allah subhanahu wa ta'ala vill och gör da'wa till islam, tillkallar människor för islam och får belöning från Allah subhanahu wa ta'ala, så lever jag lyckligt i denna liv, i detta liv. Och i det nästkommande liv kommer jag att få möjlighet att träffa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att vi allihopa skulle träffa honom på domedagen. Så att det är den verkliga lyckan som man är ute efter. Lyckan är att praktisera och följa islam. Det är den bästa lyckan som man kan hitta. Med detta, med de här orden vill jag tacka Allah subhanahu wa ta'ala för den här tiden som jag har varit här. Har jag sagt någonting som är bra, så är det från Allah subhanahu wa ta'ala. Har jag sagt någonting som är dåligt, så är det från mig själv och från djävulen som försöker vilseleda mig. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk.